Morgonklippet presenteras av Kalix Maskiner, Nyab, Exentus Biluthyrning och Luleå Hamn. Ja, Josefin, full pott förra helgen och väldigt målsnåla matcher. Hur har ni sammanfattat den helgen? Jo, men det är väl lite som du säger också, att en ganska tuff helg med jättebra matcher tycker jag personligen. Kul att det också var lite, att det var lite tajt och inte så mycket mål. Spelmässigt hade vi väl kunnat göra lite bättre, men sen så tycker jag fortfarande det är väldigt starkt att vi liksom håller ihop som grupp och ändå vinner matchen även om det var lite tufft ibland. Vad säger du om Sara Grans insats under helgen? Jo, men vad ska man säga, hon var ju fantastisk som alltid såklart, men just de två matcherna i helgen där var hon ju verkligen den personen som rätade oss, kan man säga. Grymt. Du fick själv avgöra mot Linköping i öppen kasse och har öppnat säsongen starkt med 9 poäng på 9 matcher. Hur känns formen för egen del? Jo, men den känns väl bra tycker jag. Vi har ju haft en bra försäsong skulle jag säga, men har varit mycket i väg egentligen med landslaget, så man hade ju haft lite matcher innan i benet, vilket kanske också var bra och positivt. Så den tycker jag har varit bra. Sen spelar man ju också med väldigt bra spelare, så det är klart man kanske producerar lite mer än man brukar göra. Ja, så kommer jag inte ihåg sista frågan du sa. Hur känns det då med speltiden och så? Du får ju spela väldigt mycket. Ja. Är det roligt, är det jobbigt? Hur? Nej, men det är väl klart, det är väl roligt. Det är väl alltid roligt att få spela mycket. Och så sen powerplay har ju fungerat riktigt bra. Bäst i ligan, tror det är 30% vi ligger på just nu. Vad är det som stämmer så bra i det? Men jag tror, alltså nu, jag brukar ju vara inligen i andra powerplay. Tullan brukar vara i första där, men vi har bytt lite. Men om jag skulle säga overall så tror jag att det är det här med att vi, det är snabbt passningsspel, skott på mål, att det är trafik framför mål. Det är väl det som är nyckeln, varför vi gör så mycket mål. Och nu väntar hemmamatcher igen. Piteå på lördag och Luleå på söndag. Mm. Leksand står för motståndet först och sen Brynäs. Hur ser ni fram emot de matcherna? Jo, men det blir ju roligt såklart. Det är alltid roligt att spela matcher, men man längtar ju nästan alltid typ måndag, tisdag till att spela match igen. Så jag hoppas att det blir tight matcher som sist och så hoppas jag såklart på vinst. Och vad kommer att krävas då för att ni ska lyckas med en fullpottare även den här helgen? Ja, jag tror att vi måste slappna av lite och bara hålla oss till det spel som vi brukar spela. Men om vi spelar bra och gör det tillsammans så funkar det ju väldigt bra.